15 sekunder. Och det är klart för start, lopp 1. Klart. Ett. Två. Kör. Då har starten gått i kvällens första lopp. Galopp direkt för 11 Status Page. Här kommer 6 Come On Lane. 6 Come On Lane till ledningen. Det var även galopp för 9 Upstage Them All. Vi ser som andra nummer 7 upp på Da Vinci. Sedan tredje 2 Tera. Liten lucka sedan till fjärde hästen. Ett Enjoy The Moment. 6 Come On Lane leder när hästarna kommer ut på den första långsidan. Vi ska strax upp och passera 500 meter. 500 meter som har passerats på kilometer. Tiden 15,3. Vi ser längre ner som första häst i andra spår nummer 10, Oliver De Boss. Det finns även i andra spår 3, Denkos, Aussie O. Sedan därefter som tredje häst i andra spår. Där hittar vi nummer 9, Upstage The Mall som återkommer. Längre ner på innen, 1 Enjoy The Moment, 4 Majors Prosecco, sist i fältet 8 Black Queen. Där framme kommer 6 Come On Lane till varvet på 17,0. Fortsätter ryggen nummer 7 på Erda Vinci. Andra utvändigt för 3 Denkos ACO har framför sig nummer 10 Oliver De Boss. Så ser det ut när hästarna är ute på slutrundan. Det är 900 meter kvar till mål för ledaren. 6 Come On Lane. För Johan Untersteiner i ledningen har nu strax 800 meter kvar till mål. Ger sig ut på den sista bortre långsidan. Leder någon längd före 7 på Erda Vinci som har rygg på ledaren. Först utvändigt 10 Oliver De Boss. 1500 meter på en 17,0. Nu är det strax in i slutsvängen. 6 Come On Lane leder. 6 Come On Lane, 10 Oliver De Boss har kämpit på utsidan ut och i andra spår nummer 7 på Erda Vinci. 7 på Erda Vinci jobbar sig upp utvändigt om ledande nummer 6 Come On Lane därefter som tredje efter liten lucka nu nummer 2 Tera. Strax in på upploppet, 2 hästar långt före de övriga, nummer 6 Come On Lane är det som leder. 6 Come On Lane, 7 Erda Vinci är andra, sedan bra spurt längre ner från nummer 1 Enjoy The Moment. 100 meter kvar till mål för 6 Come On Lane som har längden till godo på de övriga. Och det kommer bli seger för 6 Come On Lane.